Alligatoren gillar att jaga på natten. Va? Det tror jag faktiskt. Tala i synk för fan. Men vad säger du? Hej och välkommen till Mellan himmel och jord med... Jonathan! Och Anders. Precis. Jag och Jonathan, gillar du att sova på madrasser? Jag älskar sova på madrasser. Madrasser är mitt allt. Ligga och sova där på det mjuka, mjuka underlaget. Som är kallad för, jag vet inte vad fan det är, skumgummi. Ja, typ. Sån här... Eller fjädrar. Ja, det är ju klassiker det också. Mm. Har du någonsin sovit i sån här hästens säng? Hästens? Hästens säng. Ja, men det är ju hästens säng. Det är inte min säng. Nej, det är sant. Det är... Då, jag får fråga hästen först. Okej. Okay. Vattensäng då? Va? Jag vill ha sova i vattensäng faktiskt. Undrar men, du det? Jag menar, hur sover man på en vattensäng? Jag menar... Ja, en säng med vatten i. Alltså, så närma vattensäng jag lägger till. Det är liksom om du hoppar in i en swimmingpool och du liksom... Ligger på en madrass. Han inte ligger på en madrass, utan du liksom... Du flyter på. Ja, men du flyter på vattnet liksom. Du blir som en vattensäng nu. Ja. Det är närmast jag kommer till i alla fall. Man blir säkert så här sjösjuk eller någonting. Sjösjuk? Typ. Om inte annat sjuk i huvudet. Men... Nej. Gillar du madrasser, Anders? Ja, jag antar det. Kan du sova bra på nätten på en madrass? Ja, i min madrass i alla fall. Alltså, föredrar du typ sån här klumpar, sån här hack i madrassen? Eller ligger du ska vara plan? Eller? Spelar nog ingen roll faktiskt. Tempurmadrass tänkte jag på. Eller alltså, de flesta sängar brukar jag ha det. Men jag vet inte, de sängar jag brukar ligga brukar ju taggarna vara neråt istället. Jag vet inte. Ja, det är samma på min. Jag hade taggarna på först bara för att testa. Sen så drog jag taggarna det är liksom, bara för... Gillar du inte så är det bara vända på det. Ja, jag menar det. Det är bara vända på den. Så att, ja, nej, jag diggar helst otaggat. Otaggat. Jag taggar inte så mycket på det faktiskt. Ja. Nog om det. Vi går vidare. Ja, ni gott folk. För er som har katter hemma. Visste ni att katten inte behöver sin ägare? Alltså? Så stod det i en artikel. Som jag läste. Okay. Så att katten behöver egentligen inte sin ägare. Hur mycket man än tycker att katten behöver dig. Eller du behöver katt. Eller katten behöver dig. Så behöver den inte dig egentligen. Den klarar sig jättebra ute själv. Det är mycket tecken på utekatter och sånt där som helst vill gå ut. Och de, ja. Det är nästan som människan bara hjälper dem på traven. Ungefär som vi matar fåglar utomhus. Alltså katter är ju i grunden ett rovdjur så att... Precis, men det har blivit förtamat så att den inte är aggressiv mot människor. Nej, på samma sätt. Det finns ju aggressiva katter. Ja, det är klart, det finns aggressivt allt. Men inte just den katten. Inte just... Ja. Ja. Innekatter då, så att säga. Det kan inte vara så aggressiva. Nej. Om de inte har varit dåligt behandlade. Det kan vara hundar, det kan vara människor också. Fan, men... Ja, okej. Okay. Fuck that shit. To the point. Jajamän, så att... Katt, om du lämnar en katt hemma så behöver du aldrig oroa dig för den klarar sig jättebra. Den kan skydda sig själv och den bryr sig inte helt enkelt om du kommer hem. Det enda den bryr sig om när du kommer hem det är om den inte har mat eller inte. Men då den, om du säger att men om katten är inomhus i en lägenhet säger du, den kommer inte ut så den måste ju, och den, någon måste ge den mat annars dör den ju. Ja, jo, så ja. Men det är den enda den vill att den ska ge dig. Alltså, du ska ge den, det är mat. Okej, den klarar sig, förutom matmässigt så klarar den sig hur bra som helst. Ja, annars. Precis, den behöver inte det. Ja, men det är ju samtidigt klart. Så, en katt vill ju alltid ha någon, som man säger, någon psykisk närvaro av något annat också. Så om den inte får det heller så är det ju, så kan det vara lite så här trubbande för katterna. Men jag menar, katten är om den utgatt. Hundar har ju mer krav av, liksom... Hunden är mer lik människan. Ja, den är behov av närhet av andra varelser. Ja. Särskilt människor då. Vänta, du har inte katt hemma eller? Vi har tre katter, men de är utomhuskatter allihopa. Så att de kommer nästan aldrig in. Det är typ, på vinter släpper vi in dem lite grann. Men annars på året så är de ute och... Ja, bor ute i stallet eller... Ja. Proved my point. Ja, de klarar sig jättebra. Utmärkt. Visst, de är ju kelsna och så, men de, om det skulle vara så att vi bara helt plötsligt skulle försvinna från jordens yta, tror jag att de tre skulle klara sig rätt så bra. Ja, men alltså, det är lite som alltså, en människa har två sidor. En människa vill ha det där, vara nära andra människor, men vi kan ändå vara självständiga. Vi har två olika sidor, så katten är den ena och hunden är den andra.
För katt och hund, liksom, det är två olika identiteter som en människa har i sig. Så att en människa kan liksom leva och sköta sig själv och till och med gå ut och jaga och vi kan liksom fixa mat själva. Ja, men kanske. Samtidigt så vill vi ju ha den där närvaron och den där gosiga känslan ibland. Precis, ja, men, mejsa jag lite. Inte från dig. Så att, ja. Den här sociala biten. Vet du en grej, Jonathan? Nej. Om vi säger så här, om du skickar ut en låda whisky ut i rymden och låter den vara där ett litet tag och sen skickar tillbaka den igen, vet du vad som händer då? Hur ska du få tillbaka den om du bara skickar ut en låda i rymden? Ja, men du ska inte bara skicka ut den i en raket såklart, och så kommer ju raketen tillbaka. Ja, du menar så. Ja, skitsamma. Grejen är, den blir godare. Alltså, än om den hade stannat här på planeten. Ja, alltså, men kan den, för en whisky har ju ofta någonting med omgivningen, luftens fuktighet och någonting att göra. Precis. Så om det inte finns, om det inte är fuktigt någonstans, jag antar att whiskyn blir ganska torr på ett sätt. Mm. Så då är det bara whisken i sig. För all ång, alltså kommer, alltså det finns ju ingen, den kan inte ångas ut eller någonting liksom, det finns ju ingen, det är vakuum som trycker ihop allting. Typ. Allt smak och allting som kommer, det är liksom kan typ ha, sen vet jag inte om gravitationen, med tanke på att det inte är någon gravitation där ute, kan ju också kanske påverka det på ett sätt, jag vet inte. Men alltså normalt så brukar jag kanske kondensera ut och tras ut i lådan så här, och liksom bara rent generellt gå ut liksom. Nu kompaktar det på något annat sätt, och liksom det är ungefär som du tar en ost och kompaktar den ungefär. Typ. Det liksom får ju mer smak efter ett tag om du lagrar den länge. Ja, de gjorde i alla fall det experimentet att de hade gjort... Du kan också kompakta vätska i rymden. Ja. Men de hade gjort whisky helt enkelt, rätt upp och ner. Sen hade de tagit hälften av det, skickat ut i rymden, och hälften hade de förvarat det, som de brukar göra. Och sen när den här... Den källaren? Ja, eller vad fan de nu gjorde. Och sen när den här andra whiskyn kom tillbaka så tog de ju fram den som de hade förvarat av. Så jämförde de då, och de kom fram till väldigt snabbt att den från, som har varit i rymden var mycket godare. Den var så då? Ja. Mm. Ja då, Anders, vad kostar det inte att skicka ut en sån jävla bottle i rymden då? Eller tunn jävel i rymden? Det kostar ungefär lika mycket som att skicka ut en fucking raket i rymden. Det, vi pratar om större summor, ja. Ja. Några miljoner, tänkte jag säga. Några miljoner? Jag skulle tro att det kostar mer. Alltså, ja... Men alltså det är därför de inte gör så många rymdfärder. Det kostar förbannat jävla mycket. De har ju alltid så här, när de ska skicka ut något i rymden, så har de ju alltid typ ett förråd där de typ låter folk då betala för att få saker utskickade i rymden, och sen för att få sen tillbaka dem. Man kan skicka ut vad fan du vill, allt från en keps till en penna, du vet, bara, så kan du skryta om det sen när du får tillbaka grejerna. Den har varit i rymden. Du vet, de har verkligen sådana förråd, för det är ju visst det är ju pengar att göra så. Ja, men det känns nästan lite grann typ lite som... värt, men... Det känns lite löjligt egentligen. Bara för att det har varit i rymden betyder inte att den är cool. Eller, jag menar, det... Vissa tycker det. Jag kan i och för sig förstå det de gjorde med whiskyn. Det var ett experiment som faktiskt funkar. Så att... Ja, jo, men tänk om du får så här vakuum i magen. Undrar vad som händer när de öppnar en tunna sen, tänker jag liksom. Vadå, den blir inte påverkad på det viset när den kommer tillbaka till jorden. Varför skulle den bli påverkad? Det blir inte vakuum i tunnan. Nej, men alltså, själva... om de inte fyller tunnan helt, då börjar det sväva i tunnan så här. Ja, men luften finns ju fortfarande kvar i själva tunnan. Det är inget som... Luften försvinner. Ja, skitsamma. Ja, ja. Så jag vet inte riktigt. Ja. Får testa den. Du behöver inte oroa dig för det. Ska skicka ut Coca-Cola i rymden. Gör så. Ja. I Japan så har man kommit på Google Street View för katter, till er kattälskare. För katter? Ja. Ja, men jag menar, jag tänkte typ, katter är ju ganska, ja, som jag säger, de är ju oberoende av sin ägare, kommer ju fram till. Och vill man ju se dem i sin egen katt, så ja, då vet man vart han går någonstans. Du menar som en... Ja, men som live, alltså man kan se det på Google Maps. Ja, du kan alltså öppna upp Google-appen, alltså på Maps, och så kan du se en street view för katter, vart de brukar gå någonstans. Okay. Men detta har bara gjorts på två gator hittills då, för att de vill bara testa lite grann lätt först. Jag vill inte vara så här, nej, men det låter fett ovärt.
Ja, men det är ganska coolt egentligen, typ bara, jag skulle se en katt idag, typ vart är den någonstans, typ så här. Ja, vadå, och så liksom bara zoomar den in på närmsta katt eller vad? Nej, alltså typ, du kan alltså kolla vart den går någonstans, så kan du gå de rutterna som de anvisar på Google Maps. Mm. Så är det en jättestor stor chans att du kommer se en katt. Jaha, okej. Okay. Så det är lite skoj faktiskt. Tänk om det har varit så typ för... Jag har svårt att förstå poängen med det, men okej. Okay. Tänk om det har varit så typ för typ så här, tranor och typ massa andra fåglar. Typ, så man ser rutten typ från Sverige till Afrika, så här, vart de flyger någonstans. Eller fiskmåsar. Det kan gå det. Ja, men okej. Okay. Ja, jag håller med om att det är väl kanske coolt. Jag vet inte. Ja, jag tycker det är väldigt häftigt faktiskt. Jag har lite svårt att förstå nyttan med det bara, men det gör det. Ja, men allting behöver inte ha nytta. Jag menar, du behöver liksom inte ha den här muggen. Du behöver liksom inte ha... Men jag vill ha muggen. Ja, du ville ha muggen, ja. Precis. Det är det som är poängen. De vill ha det. De tycker det är kul. Ja, de får ha det alltså. Jag behöver liksom... Kör hårt för fan! Jag behöver liksom inte ha den här tröjan på mig nu. Jag kan liksom ta mig naken här nu och Google bara har ju råd med det, så dansa hula-hula. Du får dansa hula-hula om du vill alltså. Nej, okay. Jag vill inte. Nej, okej, okay. Du slipper. Precis, det är det jag inte vill. Google är rika, de får göra vad de vill. Let's do it. Let's meow again, så att säga. Kommer världen gå under den 28 september? 28 september. Kommer den gå under, Jonathan? Tror du? Under ytan eller under... Var under ytan? Under vart då? På 28:e. Den ska gå under 28:e. Vissa säger att jorden kommer gå under den 28:e under det som kallas under månaden 28:e eller under den 28:e september i den här månaden. Okej, så vi kommer möta en stor text som står 28 ute i rymden, så jorden kommer gå under den. Under blodmånen. Säger vissa att det kommer påverkas, att ett stort jävla fucking asteroidfält kommer att bara mosa oss. I år alltså? I år, ja, nu, 28 september. Den här månaden vi sitter på. Ja, det är bara bullshit. Fanatiker säger det i alla fall, jag vet inte. Men fanatiker är så jävla störande. Jag kollar bara, jag ska under denna månaden, jag ska under denna månaden. Nej, jag hade fel, det visst. Det skulle vara denna månaden. Kan du sluta här på önska att jorden ska gå under hela jävla tiden? Fan! Ja. Nej, men det är i alla fall en teori i alla fall, eftersom det är någon form av asteroid som faktiskt råkar vara i närheten eller någonting. Och jag vet inte, blodmånen ska tydligen kunna påverka den på något vis, enligt teorin. Alltså, och föra den hit. Jag vet inte, det låter helt fucked up alltihopa. Men alltså, du vet hur en blodmåne blir till? Ja, jag vet hur en blodmåne blir till. Hur då? Jag är inte sol. Du får gärna förklara den för mig. Blodmåne blir till utav att solen reflekterar Mars yta till månen. Så ja. Hur ska det ha någonting med asteroider till jorden att göra? Jag fattar inte. Det är så jävla löjligt. Alltså, det är ungefär som att säga att vi har bjudit in 100 personer och alla liksom kommer att bajsa exakt samtidigt ungefär. Nej, men det är ungefär som att dra sån prediction att alla skulle kunna göra alla bajsa samtidigt liksom. Man kan ju försöka. Ja, men det är omöjligt. Alltså det liksom, det är helt omöjligt. Om det finns en toalett liksom. Jag menar det finns en sträcka ner mot jorden och den ska komma liksom utav, och den chansen att de ska komma just till oss på den här jävla pricken kallad för Tellus. Den är inte stor. Vi får se den 28 vad som händer. Ja, om det kommer över typ så här, om det kommer över USA så är det ingen fara. Men om det kommer över... över USA? Ja, men alltså om vi säger att en stor jävla asteroid skulle komma att träffa USA, det påverkar ju resten av världen också. Ja, precis. Det påverkar resten av världen positivt. Positivt? Ja. Det kommer antagligen ske en jävla flodvåg som kommer dränka oss allihopa. Ja, vi bara går ner i källaren. Vi går ner i jordkällaren. Ja, okej. Okay. Nej, men alltså, gör du så? Nej, men alltså, jag tänkte bara komma ner med ett roid som bara slår sönder Pentagon och Vita huset. Så allt klart sen. Fy fan vad gött det har varit. Ingen jävla Obama-bekymmer längre. Alltså, och inga jävla bankbekymmer heller. Det ska ju snart bli en ny president där, men okej. Okay. Ja, men det ska bli typ Hillary Clinton. Jag menar, typ, hon är ju också för en massa sån här skit som Obama är nu. Jag menar, det kommer inte bli en skillnad. Så att...
spelar roll liksom. Det är bara Clinton-familjen och Bush-familjen som håller på att slåss om nästa plats nu. Men vi vet att Clinton och Bush-familjen är helt jävla dumma i huvudet. Och att alltså Obama liksom, det är liksom det är den nya strecket som är typ så här fucked up huvuden liksom. De som var bäst, det var ju de första som var i USA. Det var ju George Washington. Okay. Och sen var det ju Roosevelt. Roosevelt var väl, jag har inte ens så mycket koll på just honom, för han var väl rätt bra också, om jag minns helt fel. Han var rätt cool. President Roosevelt. Och sen var det han slog mot en björn, tror jag. Sen var det ju Lincoln. Ja, Lincoln var cool. Mm. Starka åsikter har vi här. Hur fan vi kom in på det här, det vet jag inte. Blodmåne, asteroider, världens undergång. Precis, och då pratar vi om presidenter. Ja, så kom vi in på presidenter. Det gör inget om det liksom slår ner mot USAs Pentagon och Vita huset nu, så vi slipper det. Det blir bra. Det blir säkert. Det är bara konflikter. Mm. Men om vi säger nu rent hypotetiskt att världen skulle gå under 28 och du liksom visste att det var sant liksom, att du hade det bekräftat verkligen att jorden kommer gå under, vad skulle du då göra nu den sista perioden? Om point was proven, så att säga, liksom. Mm. Om att det verkligen var 100% bevisat att vi kommer dö den 28, vad skulle du göra med den sista tiden som fanns? Alltså jag hade gått ape shit. Jag hade liksom snott bilar, jag hade gjort en massa saker som jag inte, alltså, om jag inte hinner med, då måste man hinna med så mycket som möjligt. Ja, men om du åker fast och sätter dem, så får du sitta i finka den sista månaden. Ja, men det kan vi inte göra liksom. Klart de kan. Men liksom, poliserna kommer ju också gå ape shit. Jag menar liksom, det vet du inte. Då, alltså typ, åh vad värt, vi kommer slänga in dig i fängelse. Vi gjorde, kommer ändå gå under. Jag menar, hur jävla värt är det eller? Jag hade fan på att ta på mig shotgun och skit och skjutit sönder med den jävla polisjävlar utan de tar fast mig liksom. Wow, okej. Okay. Jag menar, värt liksom, jag vill leva ut den här veckan. Jag menar, alla människor, om alla människor på Sverige skulle få reda på att jorden skulle gå under 28. Tror du alla bara sätter ner? Ah, men vad kul, ska vi ta en kopp te nu eller? Nej, kopp te vore faktiskt inte fel. Ska vi lite lagliga här? Vad roligt. Jag vet inte, jag hade gått och typ köpt en jävla massa ostbågar och bara suttit och mökat in med det. Fan vad boring. Det är gott. Nej, men alltså jag hade försökt göra så mycket. Fan, börjar gå och råna folk, det är ju liksom ju ingen nytta. Alltså jag hade ju gjort så mycket som möjligt liksom för att ta tillvara på den de få dagar som jag har. Gå på bion! Alltså. Att ta över bion, jag menar, det är en annan sak. Kanske typ. Det. Eller så typ tar man, åker ut till Hobby och snor ett flygplan och flyger iväg på typ så här, flyger över hela fucking snor landet. Snor ett JAS. Ja, det kan nog inte riktigt flyga, men ett Hercules då? Nej, men alltså, jag tänkte att vanlig propellerplan är lättare att flyga än vad en sån plan är att flyga. Men Hercules är cool, för då kan du ha med dig hela gänget. Och sen, vi gör som en typ GTA 5, du vet, så här, flyger upp i luften. Och sen så bara hoppar vi ut allihopa. Ja, fast det är inte Herculesplan, det är cargo plane. Alltså, det är ju lastplan, är det. Så att de är större än Herculesplan. Ja, ja, okej. Okay. Whatever. Du förstår poängen i alla fall. Ja. Och så när vi ser vi på när det kraschar någonstans. Och troligtvis dödar en massa människor. Ja, vi hoppar ut och med... Ja, ännu bättre. Du vill döda alla människorna. Ännu bättre. Vi flyger över Lidköping och så riktar vi ner där mot Dalängsskolan. Sen hoppar vi ur. Dalängsskolan. Vad finns Dalängsskolan? Jag hatar Dalängsskolan. Ja, då kommer du säkert ändå lägga ner framtiden som skitsamma. Jag menar, typ, ja, men det går ändå under, så vem bryr sig. Varför skulle vi vilja krascha ett plan mot Dalängsskolan? Vi kan ta planet och åka utomlands. Jag menar, vi kan lika gärna typ, vi kan släppa en bomb över Dalängen, kan vi ju bättre det. Ja, okej, okay. Vi åker förbi och bara slänger ner en bomb. Är du nöjd? Vi slänger ner en atombomb så vi typ bränsar upp hela skiten. Atombomb, då snabbt dödar du hela Lidköping. Ja, men det kommer ju ändå inte vara några kvar här liksom. Ja, men, schysst mot dem, liksom. Schysst mot dem som faktiskt är kvar här. Ja, jo, men de kommer ändå dö om en vecka. Så. Ja, men, de kanske också vill leva ut sina liv den sista veckan och så kommer de bara förstör för dem. Skylla själva. Det är liksom, så jävla duschigt. Ja, de får skylla sig själva att de sitter kvar på sina feta rövar och inte gör någon. Ingen lär ju vara kvar på Dalängsskolan när de alla fått reda på att världen kommer gå under. Det är inte en jävel som stannar i skolan då. Nej, jag menar det. Inte en jävel kommer... Alltså, kanske möjligtvis pensionärer som kommer stanna kvar i Lidköping för de kommer inte orka ta sig härifrån. Ja. Men, det är väl så fall om man hjälper dem ut först och sen släpper man tombom över Lidköping. Över Dalängsskolan. Sounds like a plan.
Slänger ni alla i cargoplanet där? Eller till, i Herculesplanet? Och sen bombar man. För Herculesplanet kan ta väldigt mycket last. Så att, true. Men true. Hur mycket last vet jag inte. Men jag tror inte hela Lidköping får plats där inne. Nej, alltså jag tänkte inte hur många som helst. Jag tänkte, du vet, närmaste kompisgänget eller någonting. Ja. Man hjälper typ passionären in också, så slänger man ut dem i fallskärm. Nej, du slänger ut dem utan fallskärm. Utan fallskärm. Med tegelstenar. Ja, du bara ger dem här i fallskärmen, så är det bara väska med tegelstenar. Ja, med typ betong. Och så har du bara satt ett litet snöre. Bara drar den här när du... Och de bara okej, okay, och så drar de och så lossnar och de bara... Så kommer det kastrullar ut. Ja, men så bara... What? Ja, förlåt, det var era kläder och kastrullar som jag packade ner i väskan. Ja, sen är det. Veckans debatt. Yeah. Debatt. Debatt. Okej. I veckans debatt så kommer vi den här gången att diskutera katt eller hund. Eller hund, så att säga. Ja, precis. Jonathan är hund, jag är katt. Jag är Wolf, Anders är miau. Så, Jonathan, argumentera för din sak på ett professionellt sätt. Hund, varför hund? Ja, på professionellt sätt så ser jag att hunden är... Den är... Jobbig. Den är skärmig, så att säga. Ja, och den hjälper dig. Och den hämtar posten och slickar i röven. Nej, men typ... En hund är ju väldigt vänlig. Den är alltid vid dig. Och den kan skydda dig i olika situationer ifall det skulle hända något. Liknande. Skulle du kunna säga det för katter att de skulle skydda dig ifall det skulle, liksom, om du skulle råka hända? Det finns faktiskt en video där en unge blir attackerad av en sån här vildhund typ, och så kommer en katt faktiskt då och jagar bort hunden. Jo, men hur ofta är det liksom? Det är inte ofta. Nej, men, då är det mer att katten liksom har, då är det ganska säkert att den katten har sett den ungen som en del av sin egendom. Jo. Men en hund behöver inte det, utan en hund behöver se bara vänskap. Men en hund kräver mycket mer arbete på när det gäller att liksom ta hand om den. En katt klarar sig själv. Du behöver i princip bara mata den. That's it. En hund måste du gå ut och gå. Du måste träna den till liksom syttlig. Liksom. Ja, du behöver inte sitta och ligga. Du behöver inte träna den på det sättet. Du kan liksom bara ha den. Men alltså det är många tycker man ska göra. Du vet, i samhället som tycker att du måste träna. Men det är ingenting du behöver göra. Nej, naturligtvis alltså, inte. Du måste fortfarande gå ut och gå med den och skit. Ja, men det behöver du med ditt barn också om du får något. Men jag vill inte ha några jävla barn. Jag ser typ att hundar är väldigt nyttiga att ha innan man skaffar barn. För då vet man hur man hanterar just en annan individ som, förutom dig själv. Ja. Det är på så sätt att du kan ta reda på ganska mycket hur du kommer bete dig innan du skaffar barn. Precis, om du slår din hund så bör du inte skaffa barn. Precis. Om du gör det så kommer jag ringa till djurvårds. Om du slår din hund och skaffar barn, då kommer jag ringa till Rädda Barnen eller vad fan. Rädda Barnen. Innan barnen ska komma. Jag vet inte vad som helst liksom det. Ja. Nej, men shit, jag har fått något öga typ. Fördelen med alltså det jag tycker det är nästan en katter brukar ju också mindre också och lättare att hantera. Det var hundar är också. Hundar brukar ofta vara lite större och... Vänta lite. Mindre lätt att hantera. Menar du när de klöser det eller menar du när de... Nej, rent allmänt. Om du ska ut och resa, stoppa in den i en kattlåda. Varför skulle du vara med katten på en resa? Nej, det är många som tar med sig katter när de är ute och reser. Ja, det... Ja, men om vi säger att du bor inne i stan och sen ska hälsa på farmor och farfar på landet, då tar du med dig katten. Alltså jag känner hur många som helst som lämnar katten hemma som låter andra mata katten. Ja, alltså, sådana känner jag också, men jag känner även de som faktiskt tar med sig katten. Ja, men det är liksom Britt-Marie 88 år. Eller om vi säger att man ska ta... Ensamstående. Eller när man ska ta, vad heter det, djuret till veterinären, du vet. Då tar man ju katt och stoppar in en kattlåda och så... Ja, jo, men det är till veterinären. Ja, liksom. men det var bara ett exempel på att det är lite lättare att hantera en katt när man åker någonstans. Jo. Men en hund behöver liksom inte stoppa in en bur, för den följer ju dig in i bilen. Så om den är tillräckligt vältränad, ja. Alltså, det behöver inte vara vältränad. Den kan ju flippa ur bilen bara... Alltså, vältränad. Det enda en hund behöver göra det är att lita på dig. Litar en hund på dig, då...
då gör han vad som helst för dig. Alltså typ, inte vad som helst för dig, men det kan liksom bli aggressiv på andra hundar och sånt där, beroende på hur han upplevt saker tidigare. Det är ungefär som människor. Om du har liksom mött på, vi säger nu, du har mött på, vi säger en man som heter Gunnar här, säger vi. Gunnar. Ja, alltså, okay. Det står ingen man här, utan vi säger, står liksom. Hej Gunnar. Ja, hej Gunnar, hej Gunnar, osynliga Gunnar. Och han har varit elak mot dig hela din uppväxt. Mm. Ser du han som en positiv, något positivt då? Nej, det är klart. Precis. Men har han varit snäll mot dig, då får du ju förtroende för honom. Ja, jo. Och då, om han säger någonting, då följer du honom. Alltså kanske han är lite så här, han har försökt vara snäll mot mig. Ja. Alltså, så här, what? Varför skulle han vilja vända sig mot dig när du blir äldre? Alltså det är liksom helt jävla löjligt. Jag menar, typ en hund är liksom, vad ska en hund göra mot dig? Liksom, det beror på vad det är för en hund. Alltså en hund blir ju våldsam om du har varit våldsam mot den. Det spelar ingen roll vilken hund det är. Det kan vara chihuahua, det kan vara en pitbull. Det kan liksom, vilken hund som helst, vilken storlek som helst, dobberman, pitbull. Ja. Men små jävla bajs kineshundar. Typ, tänk dig så här, en hund fäller ju. De flesta hundar i alla fall. Ja, om du ska få korthåriga hundar, korthåriga hundar så som fortfarande de flesta hundar. Och så ska du ha den inte pudeln, de har hår. Nej, hur som helst, de flesta hundar fäller, och tänk dig då om du har dem i sätet, vad håret det blir. Men en katten har du ju i en den här inga buren då. Jo, men du ska bara se min systers katt, det blir som en stor hårbollar efter det. Ja, så. Det är ju hemma i lägenheten så, eller huset. Jo, men så, du, alltså, när du på tal om hår. Och som sagt, alla katter fäller ju inte heller faktiskt. Nej, inte naken katter, men nej. Alla andra katter gör ju det. Så att, det är inte alla som de tycker. Ja, men det är inte alla. Det är ungefär som hundar. Ja, fast alla. Det finns ju olika raser också som inte fäller jättemycket. Ja, fast alla katter fäller ju mer eller mindre, för alla katter. Ja, men det är ju alla hundar också mer eller mindre. Ja, men förutom pudeln då som har en hårstruktur istället för. Ja, de har ju så där krull, du vet, som bara. Mm. Fast de har hår, en pudel har ingen päls, de har hår. Det är därför inte de fäller. Så jag menar, min syster hade ju en hund som var tibetansk spaniel och pudel. Den fäller ju aldrig. Nej. Så det är riktigt underbart. Det är riktigt så. Om man vill ha en hund som inte fäller, så ska man blanda den med en pudel. Då finns det stor risk att den inte fäller. Om du vill liksom ha en det skulle se ut med pitbullpuder. Ja, men det. Yeah. Fan vad konstigt det skulle se ut. Men samtidigt måste man ta gulliga hundar med gulliga hundar. Mm. Så att, eller en vanlig pudel är inte så jävla gullig, men jag vet inte. De ser ganska förjävlig ut. Mm. Men okej, ser du så här också, katter är ju liksom. Eftersom katter oftast är mindre än vad hundar är. Flesta hundar brukar ju vara en aning större än katter. Kan du tänka att katter äter ju mindre än vad en hund gör också. Så på det precis blir det lite ekonomiskt också. Beroende på vad du har för hund naturligtvis. Har du en hund som är lika liten som en katt, då är det ju nu. Precis. Men en katt är ju ofta, har ju ofta samma storlek på ett ungefär. Förutom norsk skogskatt då, som är nästan lika stor som en hund ungefär. Vänta, en katt har lika stor storlek som vad då? Alltså katter brukar ofta ha ganska ävig storlek. Precis. Men om du kollar på en norsk skogskatt så brukar de ofta vara lite större. Ja, jag vet. De brukar vara skitstora. Så att det är väl en exception. Så vidare du inte har en tiger. Det är också ett kattdjur. Men katter kan bli feta också liksom. De kan käka hur mycket som helst. Om du ger för mycket mat till dem. Precis. Ja. Precis. Men om du ger dem lagom med mat så blir det ekonomiskt sett oftast lite billigare. Ja. Ja. Men det brukar ofta finnas mat, alltså hur mycket du ska ge dem. Du ska inte ge dem för mycket. Du kan tänka att en hund ska liksom, bara för den är jättestor, ska du inte ha liksom en jävla påse med 25 kilo mat på en dag liksom. Vänta. En sak till. En katt kan lära sig att kissa bajsa i en kattlåda. En hund måste du gå ut med. Ja, då är det bara bra, för då får du motion själv. Men jag vill inte ha motion. Nej, men jag menar, för alltså, det skiter jag fullständigt. Jag kanske motionerar, men jag vill inte ha en hund som springer bredvid mig eller någonting. Jag vill motionera själv, och då är det bara, katten kan sitta kvar hemma och häcka, jag går ut själv. Ja, men du kan gå ut själv också, hunden behöver inte allting med, du behöver gå ut med hunden. Men om jag vill gå ut och gå själv, liksom, varför ska jag då behöva ägna mig tid för att gå ut och gå med den jävla hunden?
Ja, men det är ungefär som du säger, typ att ja, jag har en bebis hemma, typ, varför ska jag vara med bebisen när den ligger ensam hemma? Jag skaffar väl lite bebisar om jag inte vill ha bebisar. Nej, men jag tänker bara de barnen också. En hund är ungefär som en bebis. Du ska ta hand om den liksom. Poängen är att katter är bäst. Poängen är att katter är careless. Och ja, de bryr sig inte om ägaren, de bara utnyttjar dig. Ja, det spelar ingen roll, så hänger de med gosiga och inte är allt för mycket i vägen, så är det lugnt. Eller i vägen blir jag de. Menar bara att en hund är mer som en vän än en katt. Det går nog att diskutera, katter kan också vara vänskapliga. Fast det får de bara dig till att tro. Ja, det får, alltså, de får gärna få mig att tro på det så länge jag huvudsaken är att jag tror på det, eller hur? Huvudsaken är att jag är tillräckligt korkad för att tro på det. Ja, precis, exakt. Det spelar ingen roll då, så länge jag tror att de är mina vänner så är det lugnt. Då mår jag bra, det spelar ingen roll. Men hund är bäst. Nej, katt är bäst. Hund. Katt. Skriv det här nere, vad tycker ni? Katt. Vad tycker ni? Katt. Käften, Anders. Hund. Katt. Hund. Mjau. Woof. Den här veckan, gott folk, har vi någonting alldeles extra enbart för er. Precis. Vi har blivit sponsrade med lite attiraljer och filmer och sånt där. Och den här veckan ska vi faktiskt ha en liten tävling. En tävling! En tävling! Ni kan vinna en film som heter Naked Space. Med Leslie Nielsen. Med Leslie Nielsen. Oh, that would be me. I've been swimming in raw sewage. I love it. Ja, med Leslie Nielsen på VHS. Det låter som Nilsson. VHS. Ja. Finns det något mer man kan önska sig? Hans namn står, kan vi skriva här uppe. Ja, precis. Så ni vet hur det stavas. Och för att vinna den här härliga saken, ni kommer vinna den här. Och så kommer ni få Mellan himmel och jord Seal of Approval med våra fina autografer. Yeah! Yeah! Det är precis, det är vinsten, så att säga. Det är vinsten. Men för att vinna den här tävlingen så måste ni svara på följande fråga. Vem är jag? Vad var den sista filmen Leslie Nielsen var med i innan han gick bort? Det är frågan. Alltså, vilken var den sista filmen Leslie Nielsen var med i och skådespelade i? Så att säga, innan han gick bort. Ni måste prenumerera innan ni ger kommentaren för att ha en chans till att vinna. Ja. Denna underbara... Ni måste vara subscribade, annars får ni inte vara härliga med. Härliga sak. Ni kan kommentera här nere eller skicka till oss på Facebook eller hur ni vill, bara det kommer in. Kommentera gärna på YouTube så vi får direkt upp när vi är inne där och håller på. Och så alla som har svarat rätt kommer vi sen lotta ut en utav de random personerna som då har skrivit rätt. Så kontaktar vi dig så får du den här och våran Silver Approval. Jajamän. Jajamän. Ja, men där går folk, så har vi gått igenom allt jobb för den här veckan. Och hoppas ni inte blir ledsna nu för att vi går iväg redan här nu. Och Anders, käften. Okej. Okay. Så, men glöm inte att gå in på vår YouTube-kanal och... prenumerera. Ja, det också. Ja. Och Facebook och... Twitter! Gilla oss på Facebook alltså. Ja. Var det som jag menar. Ja. Och ni kan även gå in på Twitter och följa oss där. Och så kan ni även lyssna på oss på SoundCloud. För då har större chans att hitta våra videos när vi väl lägger ut dem. Mm. Och sen finns ju... på... SoundCloud, som Anders sa. Ja, exakt. Men ja, det är inte så relevant. För att få gott skratt måste ni kolla på oss liksom. Det är ju självklart. Ni måste ju kolla på våra fejor liksom. Yes. Håller du på, man? Jag vet inte. Men det var allt för oss för den här gången. Samma tid, samma kanal nästa vecka. Och glöm inte, absolut, ni får fan inte glömma att vi har livesändningar på måndagar klockan 18.00. 18.00, livesändning. Glöm inte av nu. Var inte fega, kommentera gärna. Var inte svenska pussis. Var en viking. Visa att du är en man. Även om du är en kärring. Visa att du är en man. Nu, hej då. Film. Yeah.